kan säga att hösten är färgens årstid. Lövträden börjar bli trötta. Bladen ändrar färg, tappar sedan det ena bladet efter det andra. Precis som toner som ramlar in i ditt öra. Att lyssna är att äta med öronen. Var glad åt hungriga öron. Var glad åt hungriga sinnen. Lyssna också med ögonen. Lyssna med smaken, känslan och hela kroppen. Vår kanin här lyssnade just på en ljudkassett ur kassettbiblioteket Hungriga öron, som är gjort för förskolebarn och innehåller musik, danslekar och dramatiseringar. De kan lånas från närmaste AV-central eller köpas direkt från Utbildningsradion. I Villa Villekulla är Pippi Långstrump i färd med att fira sin födelsedag. Och det gör hon naturligtvis med en riktigt smaskig tårta. Till att börja med ska vi säga.